Alltså det blir ju ändå såhär va Seriöst har du inte kunnat fatta det ordet. Ja, yes, vilka är ni? Jag heter Adam Alfredsson, bosatt i Larv. Tobias Wahlqvist från Larv, engagerad i LÖF Vara, varit medlem i LÖF sedan ett par år tillbaka. Kandiderat till fullmäktige i Vara, plats 4. Och spännande. Vad fick ni med i LÖF? Det blev så. Det finns inget sån här direkt svar på det. Utan det blev så att det är mycket klickande på internet. Mm. Det var lite samma sak. Jag tror det var samma dag vi gick med i princip. Så att jag läste igenom lite partiprogram kanske och så vidare och tyckte att det stämde bra. Ångrar ni er? Nej, självklart absolut inte. Och varför ångrar ni er inte? Nej, det är ju en jätterolig organisation. Det är jättekul att få engagera sig. Sköna människor och bra politik. Och får igenom det. Ja, jag har typ 4 år nu, vilket beskriver det bäst. Roligt, seriöst, tråkigt eller dött. Seriöst. Ja, så du också säga seriöst för det är upp till bevis. Det är väldigt seriöst ungdomsförbund. Tänker att Luff är en människa. Får ni säga 3 valfria egenskaper om personen Luff? Jag ska säga seriöst är ett ganska bra ord, så det kan vi ta med. Seriöst. Samtidigt är det roligt liksom det blir, vad ska man säga. Det är ändå en härlig stämning. Och den utger den, utsprider stämning. Mm. Nej, men seriöst. Lite envis i sina frågor. Kan gneta samma fråga ganska länge, bara för att få som man vill. Och de har oftast rätt också, i våra frågor vi driver. Den fräckaste politiker ni har träffat? Vi såg Göran Hägglund för några veckor sedan, och jag tycker faktiskt att han är jävligt skön. Han utstrålar en väldigt... Han är allmänt glad. Är lite, ja, riktigt trevlig verkar han vara. Samma. Ja. Vad håller du med? Ja, det var nog mitt svar också. Jag tycker att vissa är intressanta, mest sköna, som man tänker så är det nog Hägglund. Han är en mästare på anekdoter, tycker jag, Hägglund. Ja, det låter så. Kommer vi vinna valet? Ja, det kommer vi göra. Det finns väl inte så mycket andra svar på den frågan. Tackar för det. Tack ska du ha, Johan.